Hej! I denna videon så vill jag prata om klasser inom datorprogrammering. Och när man pratar om klasser så är det nästan ofrånkomligt att prata om objekt också. Så jag vill prata om klasser och objekt. Klasser och objekt är en stor del av kursen Programmering 2. Det är inte så svårt när man väl har förstått det som allt annat, men det kan ta ett litet tag att bli bekväm med tanken på vad klasser är för någonting inom datorprogrammering. Jag ska göra en beskrivning här med lite skisser och förklara själva konceptet innan jag går igenom kod, för jag hoppas att det blir lite lättare om man bryter upp det i delar. Men om jag bara tar och säger vad klasser är för mig, så klasser för mig är som en ritning, en byggnadsritning. Om vi har en ritning här, så kanske ritningen beskriver ett hus. Så här har vi husets. Kanske ser ut så här uppifrån. Här har vi köket till exempel. Här har vi några väggar. Inre väggar. Och här kanske vi har en hall. Och så kanske vi har en annan ritning som visar huset ifrån sidan. Så. Och så tar det ett fint tak här. Och här är då entrén. Och här har vi en vägg och en vägg också. Här kanske vi har ett fönster. Här kanske vi har ett annat fönster. Ja. Så detta här är ju en ritning som visar de olika rummen inuti huset. Och detta är en ritning som visar hur huset ser ut utifrån. Men vad är då syftet med en ritning? Jo, en ritning är till för att förklara för de som ska bygga hus hur huset ska byggas. Alltså hur många rum. Så här har vi ett rum, två rum, tre rum, fyra rum. Hur många fönster? Här har vi två fönster. Hur många dörrar? Vi kanske har en dörr här fram och vi kanske har en dörr här på sidan. Så ritningen är en beskrivning av huset. Ritningen i sig själv är ju bara ett papper som man sen kan använda när man behöver sätta ihop eller bygga ett hus. Så med hjälp av ritningarna så kan en byggare bygga flera olika hus. Husen är ju liksom beskrivna i ritningen. Men husen i sig själva är inte ritningen, utan ritningen beskriver huset då. Och en ritning, eller som en ritning inom byggnadsbranschen, är vad vi kallar för en klass. Så detta här är själva klassen. Klassen är beskrivningen. Och det finns ju flera saker som är beskrivna, till exempel vilken färg huset har, hur många fönster, antal fönster. Vad hade vi mer för någonting? Antal rum hade vi. Vi kan väl säga material på tak. Material. Tak. Så allt det här är beskrivet också inuti ritningen i form av text. Efter att man har skapat flera olika hus så kan man göra de här husen individuella genom att till exempel säga att detta husets färg ska vara blå till exempel. Så om vi tar blå färg här.
Oj. Då får vi se vilket lager det blev. Så. Så detta, detta huset får en blå färg. Och det här huset, det kanske ska ha en rosa färg. Taket på det här huset kanske ska vara tegel. Och taket på det här huset, det kanske ska vara, jag vet inte, solpaneler. De här värdena som finns för själva ritningen beskriver huset, men vi kan ändra egenskaperna på dem. De här husen som är skapade ifrån ritningen, alltså de här husen här uppe, de är någonting som man kallar för objekt. Och objekten, de kan skilja sig lite. De kan ha olika färger, de kan ha olika material. De kan också ha olika fönster. Men själva grunden, om man säger så, att de har färg, att de har fönster, att de har tak, är beskrivet i själva ritningen. Så en klass är som en ritning. Den beskriver hur hus kan vara. Och genom klassen, alltså genom ritningen, har vi möjligheten att skapa flera olika hus. Och detta är konceptet som jag ville sälja in med klasser och objekt. Inuti ritningen så beskriver vi husets värden, alltså som jag sagt färg, fönster, material, tak och så vidare. Men vi kan också beskriva husets funktioner. Och då kan vi tänka lite på vad har ett hus för funktioner. Det kan vara att vi kan hyra ut huset. Så att vi byter vilka människor som lever i huset. Det kan vara en funktion, hyra ut. En annan funktion som ett hus kan ha skulle kunna vara riva. Vi river huset. Det är en funktion som man kan göra med varje hus. Då försvinner huset. Yes. Om vi skippar den här liknelsen med hus. Skulle vi kunna dra en annan liknelse? Skulle kunna säga att vi har en ritning här på en bil. Och för den här ritningen för bilen så ska vi säga vilken modell av bil. Vi ska säga vilken färg på bilen också. Vi kan säga hastigheten på bilen. Vi kan säga tankvolym. Det kanske är intressant. Alltså hur mycket bensin den kan ha. Och vi kan säga märke. Och så vidare och så vidare. Detta här är klassens. Detta är klassens variabler. Och detta här beskriver då en bil. Och om vi tänker då på vad vi kan ha för funktioner för klassen. Jag undrar varför den plockar den. Ja, det är för att jag har. Okej. Okay. Så funktioner som ett fordon kan ha, det kan vi beskriva här nere. Och då gör vi så här.
funktioner. Och då så kanske man kan köra en bil. Man kan bromsa med en bil. Man kan tanka en bil. Man kanske kan tvätta en bil. Detta är klassfunktioner. Och detta är då klassen. Bil. Så här har vi beskrivningen. Och om vi skapar flera bilar här, så kan vi säga här har vi en bil. Och här har vi en annan bil. Och denna bilen, den här bilen här, det kanske är en SUV, alltså om vi tar modell här. Och så tittar vi på denna. Det är en SUV. Färgen på den här är blå. Och hastigheten är kanske 90. Men denna bilen här nere, det är kanske en, vad finns det för olika modeller? Cabriolet, fast det ser inte ut som en cabriolet, så det kanske är en truck. Färgen på den här bilen kanske är röd. Och hastigheten på den kanske här bilen, den kanske är 120. Så att objekten skapas ifrån beskrivningen, alltså klassen. Men objekten kan vara unika, eller inte unika, men de kan vara individuella. Så det här är också konceptet av klasser och objekt. Om vi tittar på Wikipedias beskrivning, så står det att klass är i objektorienterad programmering ett avsnitt programkod som samlar en mängd relaterade attribut, vilket då är variabler, och funktioner, eller då metoder. Det är ett viktigt kännetecken för en klass att dess inre struktur inte är tillgängligt utanför klassen. Men det kan det vara. Utan det kan manipuleras genom ett specificerat gränssnitt. Så det här är ganska teknisk beskrivning av en klass, som Wikipedia säger där. Men så återigen, för att iterera, en klass är som en ritning. Ritningen beskriver värdena och funktionerna som objekten som vi senare skapar en klass kan ha. Det är inte alltid man vill skapa objekt av klasser. Ibland vill man bara skapa klasser och ha kod i dem, lite som funktioner. Och där klasser kan också bara innehålla kod som gör specifika saker som vi inte skapar objekt av. Men låt oss gå till kod nu, och så försöker jag skapa en bil i kod, och så kan vi se om vi förstår detta här. Just det. Jag ska berätta en liten historia när jag själv lärde mig att förstå klasser, för det tog mig ett bra tag att förstå det. Jag var ute och sprang en dag, och jag hade läst på om klasser, jag hade tittat på lite olika tutorials för att försöka förstå vad det var för någonting och hur man kan använda sig av det. Och när jag var ute och sprang så gick det förbi en del människor vid mig. Och någon människa var en mamma som gick med sin barnvagn. En annan människa var en gubbe som höll på att klippa sin gräsmatta. Och en tredje människa var en cyklist som cyklade förbi mig. Och när jag såg människorna, det var då det klickade för mig. För då kom jag på att, hej, om det finns en gud, så har den här guden en ritning eller en mall som beskriver saker som är en människa. Och det kan vara hur lång en människa är,
hur stark en människa är, hur snabb en människa är, vad en människa heter, vilken ögonfärg människan har och så vidare. Och då slog det mig att en människa har oändligt med sådana här egenskaper eller värden. Och funktioner som människor har, det är att andas eller att gå eller att springa som jag gjorde. Och allt det här är beskrivet i då den här mallen som vi kan använda oss av som liksom att klicka ut eller skapa en massa människor på jorden så att säga. Eller när en ny människa föds så har den de här värdena som är beskrivna i mallen människa. Och det var då det klickade för mig liksom att aha, det är det här som är klasser och objekt. Men i datorprogrammering, om vi tittar på i verkligheten, en människa har potentiellt sett oändligt med värden och funktioner. Men inom programmering, det vi som programmerare gör, det är att vi försöker bryta ner verkligheten till lättare, mindre koncept som vi kan använda oss av i våra program. Och där räcker inte datorns minne till att beskriva en människa. För en människa har oändligt med värden och en klass kan inte vara oändlig för datorns minne skulle ta slut relativt snabbt. Så vill jag bara peka på den punkten också. Så det här är konceptet med klass och objekt. Och nu när vi ser det i kod så hoppas jag att vi ska förstå det lite bättre. Men tack så mycket. Hej då.